Programmet presenteras av Svenska bandyfinalen, Svenska spel, Stay Live och Collector Bank. Villa Lidköping lyckades landa om från Vänerderbyt till Västderbyt mot Gripen på borta is. Men och då var det hemmalaget Adam Rudell som gjorde ändå det första målet i matchen efter bara 2 minuter. Jag trodde många att det skulle bli riktig fight i det här, men det visade sig att gästerna var för svåra. 1-1 sjätte minuten, David Karlsson, hans första balja för kvällen. Det tog sen faktiskt bara 2 minuter, sen var David Karlsson framme igen. Och det var kanske inte de svåraste målen, de snyggaste han har gjort, men 2-1 var det i matchen i alla fall. Men ändå så var hemmalaget Gripen väldigt bra i den första halvleken. Spelade taktiskt bra, höll i bollen och kom i sina omställningar, som här till exempel. När Etu Paukeri smäller upp 2-2 i den 35:e minuten. Det var Paukeris tredje mål för säsongen. Men det var ändå Villa som skulle visa sig vara bäst i den första halvleken också, i alla fall målmässigt. Och Daniel Andersson kliver in och skickar upp den där hur snyggt som helst fram till just 3-2. Och där skrev vi halvtid. Ni ser hur blank isen är, man har knappt kommit in innan David Karlsson skulle få göra ytterligare ett mål. 46 minuten så gör han 4-2 och rullgardinen halvt nere för Gripen i matchen. Villa kom ut i den andra halvleken, var väldigt bestämda i det man gjorde. Som till exempel här också då, när man gjorde 5-2. Jesper Eriksson visar att han också kan skjuta, den har visat tidigare under säsongen. Erikssons sjunde mål för säsongen. Sen kom den här riktigt snygga lyftet från Jesper Eriksson. Och så fram då. Och det är mål igen för gästerna. Och man fortsatte att glida ifrån. Den här gången så var det Kristoffer Norin. Jesper Eriksson var på hugget och skickade in den bollen. Och då dyker nästa gubbe upp ur lådan. Och han heter Axel Ekholm. I den 17 minuten så gör han 7-2. Hemmalaget skulle ändå få göra ett sista mål för deras räkning. I den 85:e minuten så lyckas Johan Gran vispa in den där. Matchen var ju redan över. Villa var för bra, definitivt i den andra halvleken. Och det blev så att David Karlsson skulle få spika igen matchen med 8-3 målet på hörna. Det enda hörnmålet i matchen. Villa 2 poäng, upp på 20 poäng i tabellen och fortsatt serie ledare.